Nu är jag här. Så är det. Jag menar, jag har försakat de senaste 6,5 åren alla mina vänner, min familj, karriär, mitt livs stora kärlek för att hamna här i källaren på La Cucaracha. Jag är jude, men det är inte så att jag tror på Gud eller håller kosher. Jag går aldrig i synagogan. Det är inte mitt fel att jag är jude. Jag skyller helt på mina föräldrar, eller som jag kallar dem, judarna. Det är min dröm att vi alla enas som en art och slutar förtrycka och våldta och mörda och tortera varandra och reser ut i världsrymden tillsammans. Förtrycker och våldtar rymdvarelser istället. Ni behöver inte hålla med mig, men vet om att Voltaire sa att även om han inte höll med mig så var han beredd att dö för min rätt att uttrycka min åsikt. Och nu är han död. Var det värt det? Jag vet inte.